If I was a question, would you be my answer? If I was the music, would you be the dancer? If I was the student, would you be the teacher? If I was the sinner, would you be the preacher? Would you be my... Hej allesammans! Nu är det fredag och jag har precis fått höstlov. Klockan är 15:52. Jag har varit hemma ett tag. Men jag har höstlov nu och det känns asnice. Jag har typ ingenting planerat på höstlovet, men det känns typ skönt. Alltså så här, att inte ha massa saker jag måste göra. Jag kan bara göra typ vad jag vill. Nästan. Och jag är ensam hemma ikväll för att mamma och pappa har typ tagit in på ett spa utan mig. Tack. Men så att jag är ensam ikväll, vilket typ ska bli skönt. Alltså är det bara, jag gillar typ att vara ensam ibland. Jag tror att jag är en sån som behöver lite ensamtid ibland. Hur som helst, så direkt efter skolan så tog jag bussen till ICA och till stan och köpte kvällens skörd matväg. Nu köpte jag inte mycket, men jag köpte sushi. Alltså jag började äta sushi typ varje... Jaha, det var ingen sushi här i. Just jag la in den. Jag började äta sushi typ varje fredag. Alltså det är det bästa som finns. Och jag tar alltid bara lax och rullar för att... Det är bara det jag gillar. Eller det är typ bara det jag har smakat. Men jag älskar det så jag vill inte smaka något annat. Och sen köpte jag naturgodis. Jag ska kolla på det här. Jag köpte hur mycket som helst. Och jag kan ju visa mina favoriter. Om någon skulle bry sig. Yoghurtoppade jordgubbar. Första plats. Och sen alla andra ligger på andra plats typ. Jag gillar... De här, de heter Hot Crackers hos mig. Jag vet inte om de har olika namn beroende på vart man bor och vilket så här märke man köper av. Men det som finns på mitt Ica är Exotic Snacks. Och då heter de där Hot Crackers och så gillar jag choklad kokostoppar, yoghurt kokostoppar, sour cream and onion cashewnötter. Jag tror de här heter typ Mexicanos, det är typ såhär tunna majschips. Och det var allt. Jag tar 6 olika sorter varje gång. Jag tar alltid den här mixen. Nu måste jag ta en. Alltså du, det här är mitt liv. Så vad händer ikväll då? Inte skit, jag älskar det. Jag ska titta på Idol. Alltså jag vet inte om jag kommer, okej. Jag vet inte om jag kommer få upp det här till en vlogg, för jag kommer inte göra någonting. Men jag får typ bara filma och babbla på. Det är det jag är bra på. Nej, nu blev jag jättesugen. Men jag ska ta en mandarin istället. Som mellanmål. Mandariner, clementiner, vad är skillnaden? Har gått och blivit min favorit frukt heter det. Bästa frukten. Så jag ska sätta mig och äta en sån. Och så ska jag nog kolla på sista avsnittet av Gossip Girl. Jag har ju sett den serien flera gånger så det är inte så här att... Men det är lika sorgligt varje gång att titta klart. Men jag vet att jag kommer börja titta om igen när som helst. Så att... Jag tänker krypa ner här. Gör ett blogginlägg eller något. Och titta på Gossip Girl. Jag och kvällens sällskap. Nu har jag sett klart igen. Jag kan inte sluta le. Alltså det är världens bästa serie. Och sista avsnittet är så bra. Alltså ni som inte har sett Gossip Girl, ni har typ mycket att ta igen. Men vad fan ska jag filma idag? Jag har som sagt inte så mycket planerat det här lovet. Jag tror jag ska göra någonting med tjejerna nu i helgen, på lördagen, eller imorgon. Och sen på söndag åker jag till Falun för vill ha en match. Och sen har jag liksom en hel vecka med ingenting planerat. Och sen nästa helgen då är det ju typ Halloween och då blir det väl någonting kul. Men annars är det lugnt. Har ni också höstlov nu?
Har alla i Sverige höstlov samtidigt? Jag vet inte. Men om ni har höstlov nu kan ni väl skriva om ni har något planerat. Eller om ni bara ska ta det lugnt som mig. Nu när jag har sett klart Gossip Girl igen så vill jag börja titta på någon ny serie på Netflix. Men det kan ju vara kul att prova något nytt också. Även fast jag har mina serier som jag alltid kommer tycka är bäst. Men nu ska jag typ vila lite så att jag inte somnar klockan typ 8 ikväll. För jag är alltid så jäkla trött för skolan. Tudelu. Lin tog en liten nap. Hon har inte rört min meter. Och nu är klockan 18.54. Wow. Okej, okay, klockan är så snart 7. Nu ser det ut som jag har horn. Så jag tänkte käka lite sushi. Jag måste fan tända lite för att det är fett mörkt, ja. Fett läskigt, ja. Nu ser det ut som någon lever i det här huset i alla fall. Så. Sushi time! Gud, jag är så taggad. Alltså jag kom in i en jävla sushi-fas. Jag typ... Jag kommer inte så orka lägga upp det på en tallrik. Jag är liksom ensam så. Jag delar alltid laxbitarna i två. Så här. Nom, nom. Den här blev lite måsen, stackaren. Just det, ni kanske såg min twin. Jag satt och väntade på bussen med sushipåsen. Och så bara flyger sushipåsen iväg. Jag bara, jaha. Alltså det är som störd blåst ute, eller vad man säger. Så min sushipåse bara lämnade mig, men jag hämtade den. Den blev lite mosad, men den är säkert lika god ändå. Så där. Nu ska jag bara sätta på tvn. Det är en timme kvar till Idol börjar. Så då tänker jag att då hinner jag äta det här, smälta det. Och sen blir det naturgodis när Idol börjar. Ding ding king. Nu ligger jag och kollar på Idol. Jag flyttar mig faktiskt från den soffan till den här soffan. Så. Nu ligger jag i matkomma för jag äter så mycket naturgodis. Jag håller på där. Alltså jag vet inte om jag ska avsluta vloggen här, för jag kommer inte göra så jäkla mycket mer. Jag vet inte om jag kommer lägga upp den här videon, för jag tror inte att det kommer bli så mycket material. Men vi får se. Om jag lägger upp den så hoppas jag väl att ni tyckte om den här videon. Så hörs vi i nästa. Godnatt! Klockan är 8, men jag kommer inte göra något mer så. Godnatt!